Hej och välkomna till tredje delen av Förspel. Ni kommer kanske ihåg, för snart en månad sedan så tog de svenska damerna EM-silver i Norge och Danmark. Och Johanna Wiberg blev utsedd till turneringens bästa försvarsspelare. Och det passar ju perfekt att vi har henne som dagens gäst idag, eftersom vi ska dyka just ner i olika strategier av försvarsspelet. Så jag säger välkommen Johanna Wiberg, vad kul att kunna komma hit. Tack. Och jag passar på att säga hej till dig också. Ja, det hoppas jag. Ja. Ja. Johansson 80. Tackar, tackar. Kul att du kom hit, ja, trots att det är så tidigt. Ja, det är allt för tidigt. För det är så här, vi spelar in det här på lördag morgon nu, och det är sån kontrast till gårdagens faktiskt fest som det var när Danmark mötte Australien. Det var bara ett danskt hav på läktarna och det var riktigt mäktigt. Men nu är det bara någon städare som går här nere och plockar skräp. Men det behöver inte vi bry oss om. Johanna, har du landat än efter EM-festen? Förlåt. Ja, det tog några dagar att landa. Vi kom hem den 20 december och helt plötsligt så var det jul, och det hade man absolut inte tänkt på när man var där borta i Norge, Danmark. Men det är väl först nu i januari som man känner att man har kommit på plats i vardagen igen och börjat kunna njuta ordentligt. Det var ju väldigt stort här på hemmaplan, alltså det var väldigt många som följde er. Har du märkt av någonting nu när du kom hem? Liksom, har det varit mycket respons på silvret? Ja, det är klart att det har varit skillnad. Det har det varit. Det är bara en sån här sak att man sitter här idag och man har blivit ett mer intressant namn än vad man varit innan. Och vi har blivit hyllad i klubbar och ja, överallt, så det har varit jätteroligt. Sen 80, blev du förvånad över att Sverige gick och knep ett silver där, bara sådär helt apropå? Ja, det blev jag faktiskt. Jag ska ärligt säga att det blev. Jag har räknat det som det för som jag räknar. Herrarna nu i VM, 5-6, men att ni går till final är ju fantastiskt alltså. Så att jag bjöd faktiskt bagan på en öl när jag träffade senast. Det var vad man fick ungefär. Men nej, det var fantastiskt alltså. Jag är imponerad fortfarande. Har det blivit skillnad på publikantalet på matchen också för er? Är det mer publik nu än innan EM? Jag vet faktiskt inte helt. Jag har inte sett någon siffra på det. Men vi trodde ju att det skulle bli skillnad. Ja. Att det är ju fler som har sett oss på TV. Precis. Och kanske lite vanligt folk som har suttit hemma i TV-soffan och kan ta sig till hallen och se det live också. Men jag vet inte exakt med siffror, men kanske några extra. För VM-fotboll, alltså damerna i fotboll fick ju en ruskig hype där efteråt. Mm. De har gått bra i vad det är, USA eller var någonstans. Då fick de mycket folk på läktarna för att de hade gått långt liksom. Mm. Så tror jag kan man ju också få det, men det vet inte du i alla fall. Nej, jag inte. Nej. Jag är lite undrar lite. Innan EM så var ju ni nästan lite blygsamma med målsättning. Ni pratade om att ta er till OS, liksom, ja, sådär, att ni byggde långsiktigt. Hur är den mentala resan när man kommer in i turneringen? Man börjar spela på, det går bra och hux flux slår ni Norge. Visserligen hade de några sjukdomar, men alltså, ni var ju så grymt på den matchen. Alltså hur är det mentalt ställa om att fasen, det här kan räcka riktigt långt? Och får man tänka så? Ja, alltså när det är på det hållet så är det väl lättare mentalt. Det är väl jobbigare om man sätter en hög målsättning och det går sämre, så man får ta ner sin målsättning. Nu hade vi, som du säger, satt en ganska låg målsättning, och det var inte bara utåt vi gjorde det mot media, utan det var något, vi visste inte riktigt var vi stod som lag. Och sen så märkte vi ju längre turneringen gick att herregud, oj, det här går ju bra. Vad händer? Vi vinner. Vi har ju chans. Oj, vi slår Norge. De är ju bäst i världen. Så att det var liksom det. Självförtroendet byggs ju på under turneringen, och vi märker att vi har chans. Så. Det känns lite ändå som svenska folket har väntat på en framgång. Jag kommer ihåg när det var EM på hemmaplan 2006, va? I Stockholm. Då var det också, det gick bra för er, även om ni tog lika långt som nu. Men det kändes ändå som det var en resa som ni började på där och som faktiskt bara stadigt gått ganska uppåt. Har jag rätt eller fel? Nej, men du har säkert rätt. Jag tycker att det startade väl lite 2001 i Italien, men precis. Vi är ganska trötta, eller vi har varit ganska trötta på det leende landslaget. Ett bra tag nu har vi sagt att när det där leende landslaget, är dags för det och försvinna. Ja. Så det är klart att vi startade en resa 2006 på hemmaplan med Ulf Schewert som kom in och gjorde ett fantastiskt jobb.
Det känns som att det var skillnad från Lejon landslaget när Schäfert och Per Johansson kom in i bilden. Alltså det var Ryde som började här med Lejon landslaget. Så kommer Schäfert och Per Johansson in med lite annat attityd. Man hörde ju på Schäferts timeouter. Han kostade till Torstensson, du är här för skjuta, skjut då för fan liksom. Och det tyckte jag var liksom, oj vad hände här liksom. Ja, men, så det har blivit en skillnad sen jag tycker Per Johansson och Schäfert började starta det. Det har en mental skillnad på i alla fall tycker jag när man kollar på. Det är mycket tuffare och mycket fulare och det är gött att säga. Grattis. Johanna blir som sagt vald till EMs bästa försvarare. Och vi ska gå in lite på det här med försvarsspel. Men jag tror att vi börjar med Zanottis handbollsskola. Så funkar det så att alla är med på banan. Ja, och då är det dags igen och köra Så funkar det. Och idag ska vi prata försvarsspel. Vi har Johanna Wiberg i studion så att då är det lite mer passande än det. Vi ska börja prata om 6-0, vilket är väl Sveriges adelsmärke. Det innebär helt enkelt att man har 6 stycken spelare på 6 meters linjen som står och täcker upp och hindrar de andra att göra mål. Det är inte mycket svårare än så. Och vi har inte tid att gå in på fördjupningar heller. Andra försvarsspel vi ska prata om är lite så kallat 5-1. Det finns olika varianter, det finns sned 5-1 och vanlig 5-1 kan man säga. Och det är om man har till exempel Karabatic som vänsternia så vill man störa honom. Då lyfter man ofta upp en spelare och lägger honom här uppe, lite högre upp i banan. För att just plocka bort Karabatic. Då blir det ett 5-1 försvar. Har man sedan en duktig mittnia i något som är duktig där kanske, då vill man störa honom också. Då lyfter man upp en spelare till och en spelare till och då får man ett enkelt sagt 3-2-1 försvar. 3-2-1. Och det används ofta av Sydkorea och de afrikanska lagen samt några av de sydamerikanska lagen för tillfället. Som till exempel Chile som mötte Sverige häromdagen. Så nu har vi alltså fått grunden av Zanotti här i de vanligaste försvarsspelen. Så nu är det bara att passa på att fråga Johanna här lite. Sverige har varit väldigt mycket för att spela just 6-0, men det börjar komma in i landslaget att man även väljer lite mer utgrupperat försvar. Hur ser du på det? Nej, men det var som Zanotti sa innan att det är klart att det är många, eller Sverige spelar oftast, det är tradition att spela 6-0, men man vet att det är viktigt att ha ett alternativt försvarsspel, att det är bra att kunna ställa om i matcher och även kunna ställa om som Zanotti sa, om det är en speciellt duktig spelare på någon speciell bra vänsternia eller mittnia. Så det är klart att det är jätteviktigt att ha andra försvarsspel också. Kan jag också sagt Popovic idag istället? Ja, det är sant. Det skulle jag sagt istället för Karabatic. Popovic, Linnea Torstensson, ja, precis. You name it, precis. Ja. Men får jag ställa en dum fråga då? När det är 5-1, hur bestämmer man vem det är som ska vara ute och stöta? För det är så olika. Jag kan tänka i Sverige så har man store Jonas Kjellman ofta som går ut, men det kan lika gärna vara en liten spelare som heter, har inte storleken om betydelse här. Nej, egentligen inte. Det handlar mycket om hur spelsmart den här spelaren är, tror jag. Man får ni ha någon som har liksom speluppfattningen där ute på vad som händer. Men man tror ju ofta att den centern där ute som springer och är liksom vind för våg kan det se ut som. Med Jackson Richardson på det glada 90-talet eller 2000-talet med Frankrike. Tyckte man sprang överallt hur som helst, men det gjorde han ju inte. Det var ju jättestrukturerat hur han skulle springa, hur han skulle bete sig, beroende på vad motståndaren befann sig på banan. Och det är mycket det handlar om, det gäller att ha en spelsmart kille där ute. Och Kjellman är ju ändå center i Ciudad Real liksom. Så han är ju, det är ju inte bara på mål för han är där ute, för att han är lugn, utan han är ju spelsmart som sagt. Vilket av de länderna som är med i VM nu tycker ni har det bästa försvaret, liksom har ett riktigt bra försvarsspel? Riktigt bra försvarsspel tycker jag Frankrike har. För att? De har storleken och de har explosiviteten där framme och sen kan de lägga fram en center där. Bara bland Bobo Gilles, jag vet inte om han är med ens, men alltså de kan slå om försvarsspel ganska effektivt. Även danskarna gör det jävligt bra. Har du lagt märke till någonting eller något sådär som? Jag håller med Zanotti. Jag har inte sett jättemycket under VM här, men Frankrike som är populära sedan innan, ja, har grymt försvarsspel, men Sverige absolut också. Ja, precis, jag skulle fråga, har de imponerat på dig, Järnemyr och absolut. Tobias Karlsson? Ja, men de måste först visa mer, de har mött Chile liksom, och Chile gör ju sitt livsmatch mot oss förmodligen, men de får ni visa mer först innan jag satt dem på bra försvarsspel. Vi måste bara bryta in här, alltså, du har kommit med en ny liten vignett här, dagens Klas. Ja.
Skyhook Pass. Jag vet inte vad det är. Jag har funderat på det igår, men det måste vara den här Kareem Abdul-Jabbar på 80-talet. Det är Lakers när han passar neråt liksom. Eller sköt neråt, jag vet inte. Ni använder inte av det i Lugi? Ja, det gör vi söker, men jag vet inte vad det är, att det heter Skyhook Pass i alla fall. Men jag ska försöka hitta upp såna här Klas Hellgren-kommentarer och namedropping under matcherna så jag kan ta med mig det hit här. Jag måste göra det, otroligt roligt. Fjärilsräddningen, ja. Hur är det, varför de lagen som oftast inte är så bra, de har väl oftast väldigt utgrupperade försvar utav de blåbärslagen nu, eller hur kommer det sig att de väljer att spela så? Borde man inte bara ha ett 6-0 som är tryggare? Alltså, vad kan jag ta? För de väljer det, jag tror att de väljer det för att det är nu enda chansen att de ska kunna skaka ett stabilt landslag på som Frankrike. Så det är att störa dem högt upp i banan, de inte får lov att komma i fart och de kanske får några tekniska fel som kan sno bollen på det och så här. Men det krävs ju oerhört mycket träning för att kunna spela ett effektivt 3-4-1. Det gör man ju inte på ett halvår, ett år liksom. Frankrike började med sitt 5-1 för 20 år sedan liksom. Nu är de bra på det, men inte, alltså inte riktigt så, men alltså det tar ju tid alltså. Men det är väl lättaste vägen att kunna få lätta mål på, tycker de då förmodligen. Men jag håller nog inte med dem riktigt alltså. Vad betyder det ändå som, jag menar du är gjuten i det svenska försvaret, du styr det. Vad betyder det personligen ändå att få den här utmärkelsen att man är EMs bästa försvarare? Ja, självklart är det jätteroligt. Det är klart att jag blir stolt. Men om jag hade kunnat dela priset klyschigt nog så är det klart att jag hade velat dela det med resten av laget och målvakterna framförallt. De har ju gjort, eller de gjorde en fantastisk EM-turnering så att om man hade kunnat dela det så hade jag velat ge det. För de var ju ändå frågetecken, deras målvakter, och många diskuterar om, men de är ju ruskigt stabila, så de har väl behövdes. Det var mycket fjärilsräddningar där förmodligen. Verkligen. Okej. Så var det nu. På tal om Hellgren. Men vad är en fjärilsräddning? Jag vet inte, jag vet inte. Du tänkte inte på det så ut när han sa? Nej, jag vet inte. Det var otroligt roligt. Jag menar, ja. Vad ska ni titta på ikväll? Jag och min fru ska till Göteborg, en försenad födelsedagspresent. Så vi ska åka upp där och titta på Sverige-Slovakien. Okay. Som jag tror kan bli en riktig höjdarmatch. Och jag tycker att nu är det töväder och det är ingen halvkrisk. Så nu kan man faktiskt köra upp till Göteborg och kolla den matchen. Det tar 2,5 timmar upp. Så jag tycker vi skåningar ska åka upp där och kolla på det. Det är värt det? Ja, det är definitivt värt det. Helt klart. Johanna, jag vet du skulle på bröllop, berättade du? Ja, jag ska på bröllop. Det blir ingen handboll idag. Tyvärr blir det ingen handboll, men det blir det resten av de 2 veckorna som kommer här framöver. Det är en husad ursäkt på det. Ja, ja det absolut. Men få din dos. Inte du? Nej, nej, inte jag. Okej. Inte den här gången. Men tv-match då, har du något tips på det? Ja, tv-matchen är ju Ungern versus Norge då, som är en viktig match. Mm. Vinnaren där är väl den som förlorar där har problem att ta sig vidare förmodligen. Alltså. Så att det är en ruskigt viktig match. Alltså. Mm. Det känns lite viktigt för mig med faktiskt. I och med att vi slog vad lite där. Ja, precis, precis. Men jag fick reda på av min assisterande tränare Thomas att Nodge är inte med i Ungern. Deras storstjärna. Han tackar ner redan 0-9. Så jag var dåligt informerad där. Men han är inte med. Så att Ungern är inte så starka som jag trodde de var från början. Så jag kanske drar tillbaka det bettet. Kanske. Mm. Men det är en viktig match för dig alltså, så jag tror Norge tar den alltså, det känns så. Ja. Mm. Ja, jag kan bara hålla med, det är ju inga matcher här nere i Malmö-Lund idag, det är vilodag, så att det blir bara att sätta sig i soffan och ta det lugnt. Precis, eller åka till Göteborg. Nej, inte idag. Nej. Så här, det börjar dra sig mot sitt slut, tack Johanna Wiberg för att du ville komma, jätteroligt. Tack Sanotti. Kör försiktigt nu till Göteborg och tillbaka. Jajamän. Jättefint. Ja. Och vi är tillbaka på måndag och då ska vi snacka om Kroatien. Så missa inte det. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då. Mm.